Jag hatar vatten. Jävla piss. Nej. Och då dricker jag whisky, vatten, inte mjölk. Inte. Nej, men detta jävla vannet. Tänk om det var torrt. Så jävla roligt. Ja, det hade varit toppenbarn om det var torrt. Ja, fy fan vad det var kul. Men det var tack så mycket ändå. Vi skulle bara köra fyra varv. Okej. Får jag köra ner nu eller ska vi måste gå igen? Tack. Yes. Har du pluggat? Nej, du ska ha Lennart. Om du kör med buttplug i så kör du dubbelt så fort. Jag ska ha buttplug i. Okej. Okay. Niklas? Har du gatat idag Lennart? Nej, inte ett dugg. Varför? Nej, lönt. Jag tycker inte det är roligt. Inte ett smack. Nu stänger vi detta möget.